Mina kära bröder och systrar, vad vi firar idag är en fortsättning av Marias upptagning i himmelen, som är också fortsättning av uppståndelsen, Jesu Kristi uppståndelse och himmelsfärd. Som jag förklarade den 15 augusti, att det var rätt och det var Guds vilja att Maria, genom vilken Jesus kom till världen som en människa, det var hon som var källan till kroppen som Jesus fick. Att till slutet av hennes liv, Gud lämnade henne inte till gravens våld, utan Gud tog henne, kropp och själ, till himmelen. Och idag firar vi som sagt en fortsättning av mysteriet, att Maria kröntes som drottning i himmelen. Och när vi tänker på henne, så tänker vi på det som står i Psaltaren nummer 45, vers 9. Drottningen står på din högra sida, klädd i guldklädningar med många färger. Vad betyder detta för oss? Maria sa när hon besökte Elisabet: från denna stund skall alla släkten prisa mig salig. För den mäktige har låtit den stora ting ske med mig. Hans namn är heligt. Från Marias lovsång kan man se att den stora ting som Gud gjorde med henne slutade inte här på jorden. Det var bara en början. Om alla ska prisa henne salig, det betyder att hon delar med änglarna och helgonen. Men hon också fick speciella gåvor från Gud. Att få stå vid Jesus högra sida som drottning. Vad vi firar idag är faktiskt mycket viktigt för oss. Därför att det finns många saker som vi har gemensamt med Jesus. Däribland att så som Jesus är Marias barn, så också vi som är Jesus syskon, också Marias barn. Vi vet ju att i Johannes evangeliet kapitel 19, när Jesus dog på korset, innan hans sista andetag, sa han till Johannes, aposteln Johannes: där är din moder. Och sen sa han till Maria: där är din son. Vi alla representerades vid korset av Johannes, aposteln. Och den moder som gavs till Johannes, genom honom gavs till alla som följer Jesus, som är döpta i Kristus. Maria är vår moder. Är Maria nu himmelens drottning? Det betyder att vi är barn till henne som är himmelens drottning. Och vi är kungliga folk. Vi tillhör kungliga familj, där vi är speciella. Och så som Gud har krönt vår mamma som drottning, så också är det vårt hopp att till slutet, om vi kan bara fokusera på det som är viktigt, om vi kan bara göra vad jag kallar för sentire cum ecclesia, att vi tänker som kyrkan tänker, att vi följer kyrkans lära, att vi lever inte som folk som inte bryr sig om Gud, men att vi fokuserar som goda katoliker om det som är viktigt, som helige Paulus säger: har ni uppstått med Kristus, så låt er fokusera
på det som är i himmelen, inte på det som är här på jorden. Vi fokuserar på härligheten i himmelen. Vi fokuserar på Guds ära och för gåvan, den stora gåvan som Gud har gett till vår mamma och drottning, heliga Maria. Därför, när vi firar heliga mässa, vi får inte glömma att vid varje mässa finns alla som är i himmelen, däribland heliga Maria. Det finns någon som berättade att under mässan valde hon att gå och be rosenkrans. Men hon hörde en röst som hon trodde var Marias röst. Gå till mässan, där är jag och alla helgon. Gå till mässan. Så till exempel, några av våra församlingsmedlemmar, när de kommer till mässa och mässa har börjat, de går fortfarande att tända ljus vid Marias staty. Det är bra att man tänder ljus, men inte när mässan är pågående. För Maria sen säger till dig, gå till mässan, för där ska du finna mig. För hon är himmelens drottning. Hon är drottning av alla som är kristna. Men hon är också vår mamma. Så vi gör inte bara hyllning till henne som drottning som vi inte kan nå. Nej, vi är glada över att hon är också vår mamma. Att vi kan springa och omfamnas av henne. Det betyder att om vår mamma är drottning, om vår Herre är konungen, vi tillhör kungliga familjen. Vårt hemland är i himmelen.